Jag heter David Ahlström och jag praktiserar på gynytt.se. Min första dag har varit väldigt bra, måste jag säga. Vi blev faktiskt kastade in i hetluften direkt redan första timmen, så fick vi uppgift att göra ett reportage om invigningen av personalprogrammet på Högskolan i Jönköping. Så det var skitkul att få börja göra någonting på en gång istället för att ha inlärningsperiod. Så jag har fått skriva lite andra mindre texter med genom att typ söka egen fakta och hitta uppgifter som handlar om att det var ett gäng HV-spelare som blivit uttagna till en ungdomsturnering. Och lite sådana grejer. En bra stämning tycker jag. Det är jättetrevliga människor man jobbar med. Och det ska bli kul att få jobba med dem de här 12 veckorna och lära känna dem bättre också. Nu är det ganska många som är sjuka idag, så jag har inte hunnit träffa alla ordentligt än. Men de jag träffat är kanontrevliga. Jag hoppas att det ska bli fortsätta vara lika roligt som det har varit första dagen. Och att jag ska få testa på och skriva massa olika sorters reportage och göra andra kul grejer, för det känns verkligen som en kanonbra praktikplats och jag kommer trivas jättebra.